den 29 december. Och vintipset idag är Valdisuga Brunello di Montalcino, årgång 2015, artikelnummer 42302. Och priset 259 kronor. Här har ni alltså ett vin som är fylligt, det är stramt, tight och koncentrerat. Det är inte alls speciellt trevligt så där alldeles direkt när man öppnar flaskan. Utan här behöver ni ha lite tålamod. Och tålamodet sträcker sig då inte mer än ett dygn framåt, så att det är på alla sätt görligt. Och det är också väldigt spännande, tänker jag, att just prova det här vinet och se hur mycket det gör när vinet får lite luft till sig. Alltså det får andas och de här både nyanserna och smakerna får komma fram lite bättre. Så ge det här vinet den bonusen, så ska ni få se vilket smakfyrverkeri ni kommer få vara med om. För då är det helt plötsligt, det är fylligt, det är fortfarande tajt och koncentrerat. Men det finns mängder utav röd frukt, otroligt många nyanser. Allt ifrån lite läder, rosor, framförallt örter, en mandelton. Nästan lite utav oliv, livkärnigt drag. Och fat såklart, alldeles utmärkt till mörka kötträtter. Bättre middagar, fest på alla sätt. Betyg 4 plus utav 5.